De hade aldrig träffats förr. Båda är bra på tv-spel. Sydsvenskan tog med en Xbox-konsol och lät fotbollsbacken och hockeybacken mötas på platt-tv-skärmen. Vi börjar med hockeyspelet NHL 10. Jasmin Sudic är total nybörjare, så han får ratta världens bästa hockeylag, NHL-mästarna Pittsburgh Penguins. Och tacklar, så tacklar man. Nej, jag ska ta bollen. När du är utan hockeyn så är det likadant så. Ta bollen. Stor is nu. För att det ska bli lite jämnare låter vi Patrik Hersley välja bland de svenska elitserielagen. Och han tar Luleå. Och hockeyproffset får faktiskt kämpa mot fotbollsproffset. Efter 3x5 minuters total koncentration står Patrik Hersley som vinnare. Matchen slutar 2-1. Dags för fotbollsspelet FIFA 10. Våra regler är som i hockeyspelet, fast tvärtom. Patrik Hersley får vara Barcelona och Jasmin Sudic väljer sitt eget lag, Malmö FF. Vad skrattar du? Det är bra, man. Det är därför de gör mål, det är ditt sätt. Daniel Andersson, Hammar, Figueiredo. Matchen slutar 1-0 till MFF efter mål av Wilton Figueiredo. Ja, det var väl som förväntat. Han vinner fotbollen och vinner hockeyn. Tror du skulle bli så? Jag visste det skulle bli så. Jag är inte någon bra hockeyspelare, så. Men det var kul att göra ett mål i alla fall. Det roliga med detta är att man kan spela över internet och möta kompisar som inte är i samma rum. Alltså, du kan spela mot andra. Efter 1-1 i matcher lät vi mästerskapet avgöras med minipingis. Och blunda nu om du inte vill se resultatet. Tack så mycket.